Lördagen den 24 augusti slog en bomb ner i fotbollssverige och det var åter Djurgården som levererade den. DIF hade lockat Feyenoords Johan Elmander till Stockholm på ett 10 månader långt lån. Känslan. Elmander som inte är offside. Elmander får in mycket bra möjlighet. Det är snabb i djupled. Elmander ska sätta sin första mål. Elmander i mål! Johan Elmander gör mål. Det mål gör Örebros försvar. Det är långt. Bra passning och kanonläge Mander, 1-0 Djurgården! Precis när vi säger spelövertag för HIF så markant så är det typiskt Djurgården då som är väldigt duktiga på att kontra upp. Boboa. Ja, det var bra genombrott och titta där! Johan Elmander, 2-0 för Djurgården! Ja, ett suveränt anfallsspel. Fyra Djurgården mot den främre stolpen. Det är ganska bra läge och vi har 1-0 för Djurgården. Johan Elmander tror jag är vad som gör. Ja. Inlägg den här gången från Källström och det är bra! Johan Elmander, 2-0 till Djurgården. Ja, vad ska jag säga? Spelar vidare, ingen offside. Elmander nu då, jätteläge. Där har vi det. 18 minuter kvar, Patrik. 18 minuter kvar. In då på väg fram, Dorsin kan komma hela vägen igenom och ta bollen i stolpen. Och Johan Elmander är där och kvitterar för Djurgården. Bollen fram mot Stefan Rehn. Elmander, det skottet i mål! Johan Elmander skjuter 1-0. Han skjuter Djurgården ett stort steg närmare SM-guld. Ja, lite tursamt tror han i bollen, lite slarvigt i elfbollsförsvaret. Men Johan tar chansen och klipper till direkt. Spelar in till Stefanidis som löper diagonalt. Stefanidis lyfter mot bortre stolpen där Elmander är 2-0. Och Andreas Johansson, ja, de lyckas trockla sig fram där. Och Elmander lyfter in bollen i mål. Johan Elmander. Mot Corneliusson. Samuel Boboa. Han kommer runt. Och det är 1-0 i sista sekunderna av Johan Elmander. Ja, det är fantastiskt individuella prestationer som Djurgården bjuder på här. Nu är det Samuel Boboa då, som är på kortlinjen. Utför ett riktigt... Jens Johansson, samtidigt som Arnäng, fixar en smäll. Fortsätt spelas här Ingvarsson. Elmander, 3-0 till Djurgården. Johan Elmander. Ja, det är... Fantastiskt härligt anfallsspel som Djurgården har. Det är så flytt över det och man är så klar över vad man ska göra. En hel match och här håller det på att hända någonting. Slarvigt bakåt, pass och så där får man inte göra. Elmander tar vara på det där ifrån Magnus Thorvaldsson. Elmander, ja det är så snyggt. Det är så oerhört vackert. Johan Elmander! Johan Elmander, en av planens giganter idag, lämnar Djurgården. Vad ska vi säga om hans insats för Djurgården så här långt? Han var kanske skillnaden mellan guld och andra platsen. Idag är han skillnaden mellan vinst och förlust. Och vi får tänka eller fundera hur kan vi ersätta Johan Elmander. Idag känns det oersättligt. Ja, även Mikael Dorsin som vi tycker gör en felfri match och har varit väldigt imponerande så här långt i år. Ja, självklart. Mikael har blivit bara bättre och bättre och vuxit till en av våra bästa spelare. Men så är det. Vi fostrar dem, sen lämnar dem också. Måste vi börja om igen. Men vi är väldigt stolta och glada att vi haft dem med oss.